Det var nära bilen! Det var nära bilen, vad fan! Vart kommer han igen? Var hittar man bilarna man kläderna man får mina? Var hittar man kläderna man vinner då? Som jag sa, hej då bus, välkommen tillbaka till en ny video. Vi startar det här med Lucky Wheel här. Ja, precis. Var hittar man kläderna man vinner på Lucky Wheel? Tilla. Var hittar man kläderna man vinner på Lucky Wheel? Inte vet jag. Pitt. Men man ser inte er. Man ser inte er, man hör er bara. Screenplay. Skärmfilmar. Matilda och Simon hälsar. Bösk. Klara, kom ut igen. Busa. Jag pissade! Fan då! Fittskalle, håller på med det här jotjävel! Jotskallar! Joter! Bra att jag filmar allting, filmar så allt kommer upp på Youtube. Idiot! Idiot tryhard blir exposade! Mars Mutual, how can I be of service? I'll do my best. Störa ut. Muppjär alltså. Det är det vis. Ska få hämnas. Hämnas man är. Varannans. Skit jag vill. Ska hämnas man igen. Hämnas mig jävla i ögonen! Här! Bara en uppen alltså. Där är han. Kommer in. Här är jag psykfallet. Psycho. Muppen och stryk. Kommer han skjuta på mig och spränga mig och sådär? Så kommer han undan med det.
skulle komma undan henne. Ha, det dog han. Det dog den jäveln. Rätt åt dig. Rätt åt dig, han dog. Fan, han siktar neråt den här. Siktar neråt den här. Han siktar neråt den här. Screen, kan jag filma? Det är homing, stäng av homing! Homing, stäng av. Vad heter man? Åka dit, tror jag. Kom igen, så ska jag komma undan. Fan, kom undan här. Kom undan mig! Mupp, huvud. Kom igen upp! Kom igen upp ska vara och pressa dem upp. Dör jävel! Dör jävel. Dör jävel. Psykopat. Psycho. Krossa jävel. Huvudet. Kör bara! Kör på mig också den här fiten. Kör på mig också. Kör inte på mig, man! Yes, yes. Morse Mutual Insurance, how can we help you? I think we can handle that. Du, skala. Fågeln. Här är jävlar. Skynda dig pisshuvud. Skynda dig igen! Krossa jävla pressor. Så hemma från jävlar mot dig. Skit i jävla pressor. Vad fan va? Kicka jag fast fuck skåp där då. Du behöver kicka. Fuck you. Jotjärna. Fucking jotjärna där. Fucking jotjärna fästa. Kör du på mig där? Hello, this is Morse Mutual Insurance. I can do that. Stick them up. Sönder den jäveln. Störa unge. Fucking idiot är hit. Bara idiot är det här spelet. Bara idiot är det här spelet. Bara idiot är det här spelet. Hela det här spelet. Hela grejen är fucking GTA full med idioter. Ja. Hela spelet är full med idioter. Fucking idiot är det här spelet. Det är det här spelet! Sjuka hudar allihopa! Jag är sjuka hudar. Så jag är sjuka hudar allihop.
fucking screwed it here. Started out there after that. Started out there after that. Fan, det var ju fred. Kom igen, fred någon gång här! Så gjorde det efter det. Så gjorde det efter det. Töntskalle. Faktor. Kan jag sikta neråt med den här hockey och pressen? Kan jag sikta ordentligt? Kan jag sikta neråt med den här pressen? Där hänger du jävel! Kör över dig! Jag fick det. Faktor. Kör över den jävel. Kör på mig bara då. Snorunge där. Skit i den snorunge. Där jävel! Här fick du jävel! Där fick du jävel! Så går det! Så går det fan! Så går den jävla fasken och gjuter den. Så går det! Så går det jävla idiot! Kom så jävla för mig här! Jävla för mig! Jävla för mig här! Fuck, tar! Det är något hit. Han har jävla hållit på jävla som klar. Så blir det en annan gång. Tror jag också. Vad? Morse Mutual, how can I be of service? Sure. Hämnas. Hämnas på jävlarna! Hämnas! Hårt! Skåna mig. Ni kommer på YouTube! Ni kommer bli exposade! Fucking idioter! Alla ser vad ni heter! Folk kommer hata er! Rätt ord är det, folk kommer hata er! Jag stör mig nog. Rätt ord är det, folk kommer hata er! Folk kommer hata er, rätt ord är det. Morse Mutual, we're here to help. Okay. Jag vet inte om jag får spela oss. Det var större faktor. Sjuka ljud som håller på. Håll jävla. När folk tänker på håll jävla.
Döda! Fan sjukt! Psykisk sjuk allihopa. Döda. Fan när folk tänker på. Fan sjukt! Tilla! Sjukt. När folk tänker på. Döda. Sjukt. Störa huvudet här ihop. Så kolla vad världen ser ut som jag gör. Världen ser ut som jag gör. Krig och allt vad det är möjligt. Så vad människor folk tror. Människor är sjuka huvudet. Stora ungjävlar. Sjuka huvud allihopa. Dra åt helvete, jag gjorde det. Stanna där också. Kom aldrig tillbaka. MMI, we expect. I think we can handle that. Där jävel! Med pistol. Pistol Mark 2. Pistol Mark 2. Använd det. Och ta hans rena pressor. Krossa den. Försök hans pressor. Också. Faktor. Åh oh, nej. Och där ljudgubben. Fuck off. Ja, men pistol mark 2. Hemlös. Jag får inte vara längre. Idiot. Tilla. Du var på ljudlös. Pitskalle. Hur var det, Kjell? Ska han ha armen till kameran? Ja? Allt kommer på ljudet. Folk får se hur idioter de är. Och folk hatar dem och skrattar åt dem. Så de dumma huvudarna. Ni blir exposade på ljudet. Ha! Muppar. Jag tror jag har stickat dem. Gå tillbaka till story mode. Jag spelar Super Mario. Go back to story mode. Han efter något. Kjell, jag ska dra nu. Du får hälsa på mig. Ja. Matilda! Lisa! Har jag pisshullet? Spektet honom. Exposade honom på min YouTube. Jag har så jävla gjort det. Störa gjort det. Skjut igen den! Jag fick den! Jag fick det! Hej då dig! Starta då. Yeah.
Try hard or trash. So what's that? Put you out of my mum. Let's see how I lift that. Look, what the fuck? To buck it off. Spear. Find my feeling on it. Find my feeling on it. I'll say, who is the fucked up? See how I'm big he can. Skulle se om vi kickar. Så, vi har exposen. Jag hoppas att han gjorde det. Näst han. Här har vi en pressor. Det här var det kvar. Ja. Det är bra. Han som börjar. Han som började. Måste jag hämnas? För att få sista skrattet. All Morse Mutual operators are on call right now. Please try again later. Vad ska vi säga? Oppressor då? Hallå? Var är min oppressor också? Där! Där, left! Han efter, han blev kickad. Vi kickade mot honom. Tog han också nu sist. Bara en massa andra. Try hard score. Vad är pressen då? Den här. Vad sker? Det här är så här. Fitt. Ja. Det är så rejse.
racist. This one good. Thank you. Yeah. Insomma. Voilà. Voilà. Ben Harik. Andrò che. Benji. Andrew. Vad sa du? Gå fel väg. Fan vad gå fel. Vad händer nu? Vänta. Får man göra det? Mort memo. The laser is mort memo. There's a full laser. Hinne from... Shall I go in free? Try hot shot. Ramp on the head. Oh, sorry.
varmt här inne. Alltså. Svettas. Jag kan ta kalsongen. Nu kommer det! Åh! Hoppa! Woho! Jaha. Det spelas. Yes. Upp då. För. Nej, det var så hårt. Gasa! Gasa! Kom igen nu! Thank you.
Shut up! Something else was there. Something else was there. Look more. Fick av här. Få bort då. Ja, jeg må stå og sove da. Man, this shit bomb. Thank you.
Han då? Är det dörren? Jag åkte min dörren. Hallå! Så svänga! Får jag svänga med den här skiten? Oh. Jag också på röda. Klant. Get in the house. Get in the house. On the ground. Your mother should have stopped right there. Get in the house. In the village. Let's go. Get in there. It goes in and gotta come out. Put it right there. Hurry, put it right there. Put it right there. Put it here. Amicius. Holy cow. Vad? Vad sitter? Gå då! Gå då! Här! Hon bara sitter där med masken på dig. Sitter med briefing. Det var så. Jag ska testa lite. Sorry. Shut the ball. Man, I've been getting a gang of bitches lately. I hear you, homie. Open your damn eyes. Come on. City. Go ball on my head. Watch your step, bitch! I'ma whoop your way! Mother! Little broke ass puss! Somewhere. Don't mess with me! Uh-oh, hey Dan! Taxi! Citizens report, 417, Slow down.
Salut. Revenez à Mazer. Ah, revenez à Mazer. Ah, non. Revenez. Puta madre. Puta madre, revenez. Puta madre. Je l'ai là. Faut que je I don't have this. I want to have this taxi car. How you doing? Are you cooking for me tonight, boy? Suspect last seen north of the Dollar Tree store in Strawberry. Un vasito de la vida. Cosita de glúteo, alguien. Pero yo no sé leer. Un shotgun, glúteo. ¿O tu shotgun? Cosita de glúteo, alguien. Cosita de glúteo. Voy a... Scott Sackers Gloss. Let's do this, motherfuckers! You ain't going down! Reloading! Let's go back. What that's showing you? Let's go back! Let's go back! Let's go back! Let's go back! Stun me! Let's go back! Seguimos a Obama. Hey, what's up? Not here. Wrestling. Wrestling. Oh. Wrestling. Look the fuck out. Here comes the thunder, buddy. Wrestling. Dropkick. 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 Come on. Dropkick. Dropkick. Come on. Det fuskar, såna. Lägg bort vapen. Franklin, stopp ut. Här va. RKO. John Cena. Randy Orton. RKO. Det här var den här. Och då går det ut. RKO! Oh! Duktig. Oh! Höft. Hiptos. Hör ni med mig? Han far då! Han slog! Det är en gubbe! Gubbjör! Gubbrugga. Då är det då. John Cena. Kom här. Oh. Hör, spring inte iväg. Fightas. Fighta då. Hej, joho. Wrestling. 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 Wrestling.
wrestling. Go on, Corandra. I don't want to have that. Cut off your hair. Go on, Corandra. Takedown. Wrestling. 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 Repel. Yeah. Hey, yeah. Good, yeah. Goobs. Jag är fattig, jag var 1470 dollar. Förlåta. Hur funkar ammunition här då? Wrestling! Oh. Wrestling. Wrestling. Oh, fuck, man. Where? No! Who hit on me? Who hit on me? Citizens reporting a 417 on Crusade Road. Who hit on me? Idiot. Skyller man också? Jag bara slogs lite. Wrestling. Wrestling. Så vi körde wrestling här med gubbar. Kommer jag att förstöra det bara. Skjuta. Ja. Okej, då var det. Jag måste stänga av den här videon. Hej då! Det är det bäst.